Hallå allihopa, välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av The Legend of Zelda Majora's Mask. Och i förra avsnittet gjorde vi klart allting i Group Bay och kom utanför där ingången till Group Bay är. Och i detta avsnittet så ska vi gå börja med Great Bay Temple faktiskt. Jag sa i förra avsnittet att vi skulle göra någonting annat, men nej. Vi ska göra Great Bay Temple i de här kommande avsnitten. Jag sa att jag skulle göra spindelhusen, men de kommer jag att göra efter, för jag känner att det är väldigt mycket sidequests vi gör just nu. Saker. Var det där harpisen? Det finns en harpis här som vi ska ta innan vi går till nästa dungeon. För om vi tar en till harpis så får vi ett nytt hjärta. Så detta kommer bli det sista vi ska göra innan Great Bay Temple. Och jag ska säga så här, jag är jättedålig på vart alla strafers är i Great Bay Temple. Så, ja. Men jag kommer klippa nu tills jag är utanför Great Bay Temple. Så I'm back. When I am there. Jag vet inte vad det var för mer. Nu är jag i alla fall snart tillbaka. Så där är jag tillbaka. Och innan vi går in, jag kommer säga så här. Jag kommer ta en strafery. Nej, men en fairy till detta dungeon, för bossen på detta dungeon är det svåraste spelet. Tro mig. Ja, så även om du kör, om du tar den här saken här som du får här innan. Så så vi ska ta Sora-masken och så ska vi spela New Way Bossa Nova. Okej, jag kunde den på något jädra vänster. New Way Bossa Nova. Alltså det är det längsta namnet någonsin. Så Lulu tänker. Den åker upp. Yeah, I slept quite well. I just realized this is when I open my eyes. The passing of days is quite quick, isn't it, Lulu? Yes, Lulu, it's nothing to be surprised at. Although my eyes were closed in sleep, I still see everything that occurs in this ocean. It seems Lulu is confused. Regretfully, there is no time for the confrontation. Now then, proud Sora warrior. When open seas of Great Bay have need of your might, quickly climb onto my back. Oh, exact. Så det är det vi ska göra. Vi ska ta oss den masken. Vi ska bara förbereda oss. För när vi har åkt in med den här så kommer vi komma till Great Bay Temple. Så det jobbigaste templet i spelet. Kanske. Antingen detta eller Stone Tower. Så nu åker vi. Så jag åker till den där stora fisken. Fisken. Och var beredd på några av de bästa musiken i spelet. Lyssna. Nej, det är den här cutscenen först. De försöker komma in.
Det gick ju bra. Nu förbered jag på en av de bästa musikerna i spelet. Lyssna. Och det var hela låten. Så det vi ska göra först är att vi ska ta en Strayfairy till att börja med. Nu lyssnar väldigt länge, men den här låten är ganska lång så. Det är precis som ni lyssnar på Woodfall. Det här är nog bara de bästa musikerna i spelet så. Nej, jag missade. Sådär. Eller? Ja, det är den. Netflix. Så! Så får vi kista med vår första Strayfairy. Förlåt om jag inte kommer hitta alla Strayfairies här nu på direkten. Men jag är så dålig på alla Strayfairies här så förlåt. Varför säger jag förlåt egentligen? Jag kan nog kanske ta mer. Det här är ju det längsta templet hittills är detta. Och kanske det jobbigaste. Men jag vet inte. Men vi ska i alla fall gå vidare nu. Så vi nästa då. Wow, that's huge water wheel. Jag vet. Så det här är mainrummet för detta dungeon. Det här är typ det viktigaste rummet i hela dungeonet. Jag ska ta fram mina vanliga pilar. Ska vi ta den här skuldkällan. Så tar jag fram den också. På min Strayfairy. Åh, jag kommer inte ihåg om min Strayfairy ser det här med. Fuck! Jag vet att det är två, men är det mer? Åh! Förlåt, alltså. Jag måste typ förlåta mig för att alltså, jag inte kommer ihåg ett skit om detta nu. Jag har varit så rädd för att göra det här, men det är kul samtidigt. Samtidigt som det är jobbigt. Och jag missade. Pro. Så ska jag inte röra den här. Åh, det där var nära på att göra ett misstag på direkten. Så vi flyttar. Kliar i mitt hår. Sådär. Men jag tror jag kan Strayfairy så här i alla fall. Alltså jag vet ju. Jag vet, om jag har 10 vid ett speciellt ställe, då är jag garanterat att jag klarar det. Men vi tar fram vår hookshot. För den kan också döda. Jag tycker faktiskt dock inte den kan döda framifrån då, men. Nej, kan den inte. Det är bara pivot så kan det i detta spelet. Ja, vi kan. Så där. Inga av dem går ju Strayfairy va? Nope. Jag tror vi har tagit alla Strayfairies i detta rummet nu. Sen har vi, det borde vi ha 3. Ja. Jag måste nog faktiskt ta kartan och kompassen här. Åh, varför? Alltså, jag fattar inte varför jag inte kommer ihåg detta nu. Det här rummet är också jävligt viktigt. De här två första rummen här, de är jätteviktiga. Ja, vi ska dit. Vart finns stegen? Den sidan. Är det finns steg på båda sidor? Oh my god! Oh! Vi klättrar upp. Sådär.
Och här nere så finns ännu en straight fairy. Så där. Och om vi kan. Och jag siktar så på att slå. Där ser ni krukan där. Den måste vi skjuta på. Viss. Där träff. Ja. Så det är bara att vänta. Här kommer den. Där jag ser den. What? Där! Det tog ett år typ. Så nu ska vi använda Sora Mask och in här! Åh, så missar vi. Helt klart. Helt klart. Här! Det går inte! Jo, det gick. Kanske, jag trodde det var någon annan där för ett stund, men vi ska hit bort. Och så missar vi, självklart. Okej. Okay. Okej, okay. Vi behöver inte gå hit, men detta är en karta här, så. Och så är det en stray fairy. Och detta dungeon har den mest irriterande minibossen också. I spelet. Och mest irriterande bossen. Detta dungeon har så många problem. Så vi får dungeon map. Okej. Okay. Kom igen. Kunde ha tagit en biggest bombberg nu, men det har inte gjort det. Faktiskt. Än. Vi kan nog ta den efter detta faktiskt. För det är Snowhead man kan ta den, nämligen. Den är Snowhead. Så vi ska använda den här attacken. Vi ska hålla inne och... Varför? Men dumma fisk! Men oh my god. Så. Vi ska döda de två händerna för de kommer kasta iväg det annars om du försöker komma nära dem. Det är typ de mest irriterande sakerna i världen. Om du tar in några. För då måste du, ja, då måste du dem, typ. Så jag kommer spela in hela Great Bay Temple. Vänta tills jag klarar den. Vilket kommer ta år. Så där. Om man dödar alla fiender i ett rum så får vi en Stray Fairy. Så. Jag kan faktiskt ha Stray Fairy jävligt bra, tänker jag på nu. Det dödade den. Nej! Den lever. Dö! Död. Så här har vi nästa Stray Fairy. Under. Jag kom på 8 nu. Åh, jag måste ha 10 när jag kommer till ett speciellt rum.